Arena of Innot. Oh, jävlar. Oh, där var en sån jävel. Fy fan, vad det är yxa och allt. Oh, jävlar! Where are you? Oh, din jävel! Här med frozen. Oh, jävlar, vad rädd jag blev! Fuck a duck. Det var jävla precis. Men jag är över nu, eller? Oh, jävlar!